i en värld plågad av ett elakt virus. Där dans och närhet inte är rekommenderat av myndigheterna. Sveriges musiker kämpar med sin saknad av sin publik. Men bandet Kalinas ligger inte på latsidan. Nu kommer nästa spännande produktion. I Kalinas julkalender får du träffa gruppen som du aldrig sett dem förut. Under 24 avsnitt får du titta in bakom luckorna och bättre lära känna ett av norra Europas mest kreativa dansband. Kalinas julkalender. Premiär 1 december och varje dag fram till julafton. På en wifi-ansluten pryl nära dig.